problems in the streets again, drowning in the violence. It's getting pretty tense. A lot of anger in the faces I see, a lot of bitterness, communal emptiness. Don't trust the water friend, chemicals hide with the skeletons. I say, ooh, ooh, ooh. We've got to go whole hard. Ooh, ooh, ooh. And darling, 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 go whole hard. Kanske. Och det var 2-2! Gyme! Har vi skott igen? Och det är Berisha som styr in 1-0 Skofteby! Ja, det går ändå för det! Christer Andersson! Och det var 3-2 Skofteby! Förbi. Ny chans då. Eller? Michael Terron! Head first, past the point of no return. It's the only way left to go. Can't keep talking while the years go by. Gotta go whole hard this time. I said, men den här säsongen killar, det är en stippet. Vi har gjort de timmarna vi har lagt in. Det är en början. Det här är inget jävla slut på någonting. Vi har precis börjat någonting som är något vackert och bra. Kommer läget för Torssell i mål! Oj, oj, vilket mål! Kryss ribba in! Next! Så är mål i mål! Det är 2-1 till Skofteby! Ja, det är min ögon, det måste stå där. Det är en grej här! Här kommer Montoya! Och det är mål! Han kommer göra mål! Snälla, gör han så här! Landgivarsmin! Hela dag, det gärna bryter hårt! Han trycker den rakt upp i krysset! Hjärt och karaktär alltså! Ett FIFA-lev för segern! Hurra! Hurra! Hurra!